en balansgång som man har på dig i 4 timmar. Men hur det kommer rytmiskt, det är jobbet med. Goda bilder. Ja, det var det. Jag har fått igenom för alla musiker med på det också. Jag har skrivit. Du ser mig då. Just det. Så. Du spelar inte. Nej. Du spelar från nian. Ja. Ringer man alla nu, det är ju för en god sak. Och till slut så bara, ja, vad kul, det är jättebra. Börja på 2. Jag har tagit med mormors kaffekokare. Jag kokar ett jävla kaffe här i taket. Nu kör vi. Kärlek. Nu ska jag försöka. Jag ser klart lite speedad. Jag har inte sett upp 24 timmar. Men... det som jag såg ett litet bild och henne där. Jag tog ett år, det är det så. Jag blev så nostalgisk av en ganska jävla skola. Där fan, det är en tusen. Jag lämnar tusen pappa för jag visste att det var så. Va? Du sätter henne för mig. Ja, nu är det slut. Nu är det slut. Jag är redan avstullet där, inte om du ska stå och bli filmad utan det är på rätt avstånd. Just det, och ni har till och med markerat så att hon dumt för ett avsnitt. Jag har ju sjukt falafel emellan. Fina ni är pojkar. Ja, du också. Har det gått bra idag? Du, det har det. Vad fint! Och vad... Ja, har vi resten sen. Nej, men det är lugnt. Men kan man köra? Vill du göra det här? Det är det. Ja, det är bra. Det är det. Ja, det är det. Ja, vad trevligt. Nej, men jag tänker just det. Jag tänker på mig att det spelar inte så stor. Nu är vi igång i sändning, mina vänner. Ska vi snart köra igång? Varmt välkomna här till M Street. Och vi kan väl prata lite här. Vem har vi här på saxofon? Vi har Mattias Karlsson. Yeah. På bas så har vi Göran Sjövin. Vad konstigt är man ser sig själv där. Tvärtom, så man vet inte vad som är höger och vänster. Det är också något nytt man ska utsättas för. Staffan Kajs och Pita. Och så har vi HP som är ute och tar en ruka. Så. Och så jag och då Sandra. Tack! Vi sätter snart igång. Hur är det då med kameran? Det... Anders Grahn, han var ju med när ni grövade och, ja, ja. Och då fick han en video hemskickad. Nej. Och så skulle, när han stod och spelade gitarr, så visade den här videon då att han skulle göra exempelvis liksom, göra någonting där va. Ja. Ja. Och det stod han och övade. Men han använde ju det som en spegel. Nej. Så när han övade dags, då fick han tänka om. Ja, allting som är vänster och höger och tvärtom. Åh oh, nej, ja. Är det så? Oh, men gud. Ja. Ja, men det är så. Men han fixade det. Han gjorde det. Ja, han fixade det ändå. Det ser jag gjort. Ja, det är jävligt bra gjort. För har man sett det här? Ja, men precis. Det blir ju... Ja. Ja. Nej, Jesus. Ja, det... ja men nu är det ju en överstörd bil på vägen dit. Det blir så. Och jag kom på det när vi hade fått t-shirtarna idag. Han kom och tryckaren och lämnade personen hem till mig så jag kunde gå ner med min pyjamas i stort sett. Och då tänkte jag först lägga upp det. Men så tog jag foto på mig själv för jag hade inte någon hemma som kunde ta foto. Och så skulle jag precis lägga upp bilden så kom jag på att allting var ju bakvänt. Tar du foto på dig så är det ju... Det blev ju... Så det var så som jag... Ja. Delar man på bilder nu? Då ska man lära sig det också. Va? Så, ja, så var det. Skitkul. Men ja, det var så många grejer man inte tänker på annars. Som man bara gör. Mm. Och här sitter ni. Ni har haft en trevlig middag, ni tre. Ja, ni tre i publiken. Och, 4 stycken i publiken. Är det? Ja, det är en stor publik. Ja. Allt är konstens alla regler. Nu kommer Sven, nu är publiken fullt av dig. Men jag måste ju bara lägga ett gott ord för M Street. Vilket fantastiskt ställe. Jag har hört så mycket gott om det. Och att få komma hit till ett sånt här ställe där man kommer in i ett villakvarter. Så kommer man till ett hus som ser ut sådär, oh Pippi Långstrump-hus. Och så kommer man in i det sådär stor tv-studio. Helt fantastiskt. Så tack för att man får vara med. Ja, verkligen. Nej. Jag har velat. Jag har missat varje gång. Du får komma när det blir, ja. Ja, men det får jag. Ja. Det tycker jag.
första måndagen eller andra. Är det det? Ja, men det får vi se till. Mm. Nästa månad. Nästa månad? Mm. Det fixar vi. Gött. Ja, klart man ska göra det. Det är ju supert. Nu kommer bossen själv. Vi har precis presenterat bandet. Nu går vi sen. Nu är det på riktigt. Ja, hej och välkomna. Hej på er. Hej. Välkomna hit ikväll, lördag kväll, 25 april, mitt i coronatider. Ja, jisses kort. Nu ska vi stå så. Vi ska stå på behörig avstånd, så ja. Inte andas på varandra. Ja. Vi ska ha lite fest här idag, vi har ätit lite middag och jag är ledsen att ni inte fick vara med om det, men så är det ibland. Ni får komma igen någon annan dag. Men nu sänder vi det hela världen istället. Helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Ja. Vad ska det bli idag, Sandra? Men alltså, vi ska ju köra mysiga jazzdängor. Mysiga låtar. Eller hur? Mm. Med jättefina musiker. En timme mysiga låtar med mysiga musiker. Ja, gud det. Det lät jättebra. Ja. Det är en enradare. Enradare. Ja. Vem ska vi vara med då? Men vi har presenterat, eller det har vi inte. Nej, vi har inte kommit så. Då ska vi ha med Mattias Karlsson på saxofon. Vi har på bas Göran för dig. Gitarr. För mysigt avstånd i hörnet så är det Staffan Kajser. The boss himself, Mr. H.P. Nilsson. Ja, så var det lilla jag. Sandra, kom honom igen. Let's go. Jag står på rätt ställe nu. Ja, det gör jag. Så. Let's go. Ska jag börja, va? Thank you.
ska man komma till en street och spela och man ska jamma. Vad är det måndagar? Ja. Sa ni det? Ja. En måndag varje månad. Första måndagen. Första måndagen varje månad är det jam här på M Street, så håll koll på det. Ja, vad tycker du vi ska köra nu? Vi kan väl köra Cry Me to the River. Det kan vi göra. Här kommer någonting om att en riktig, riktig hjärtasmärta. Cry Me to the River. Thank you.
slappna av med såna härliga musiker och känna sig trygg. Vad är nästa klassiker? Vi tar en Night and Day. Det är Night and Night and Day och hela dagen lång. Yes. Ja, men det är bra. Bara kärlek. Bara kärlek. Ja, gud. Det är nostalgi på riktigt. Ja. Thank you.
Har han önskemål? Världens minsta publik har önskemål. Jag tror inte jag sätter den idag. Ja, det är ju en konstig fråga, vi är bara förbjuden. Ja, precis. Hur långt ska jag? En länge, va? Hur långt ska jag? Vilken grön skit. Ja, gud. Jag är på det här. Ja, precis. Tack. Ja. Ja. Kyss mig så mycket. Oj, oj, oj. Det är det som är nästa sång. Ja, titta så glad han är nu. Kyss mig så mycket. Ska vi ta den på skånska eller på spanska? Ja, vi tar den på spanska. Varsågoda. Vissa minuter. Jag tar både och. Nu tar vi kyss mig så mycket. Nej, nu ska jag inte förstöra ställningen. Nu tar vi den. Vissa minuter. Varsågoda. Some emotion.
Och så kommer man en hel låtlista med nya låtar. Mm. Absolut. Tack så mycket. Jaha, nästa kapell nästa sång? Ja, vi börjar med ett tenorsolo. Ja, och låten heter? Blue Moon. Absolut. Thank you.
Sina men har jag inte en grön skylt i huvudet nu då? Jo. Jo, titta. Ja. Ser du HP? Men jag gör bryr mig inte, då ser man inte min sminkning jag har, som jag inte har med. Så det gör ingenting. Du är så, så fin, så fin. Ja, oh, tack. Jag hinner inte tänka på det. Så, nästa sång. Vad säger vi nu? Vad tycker ni? En liten boss. En boss. How insensitive. Fy sjutton vad okänsligt alltså. Här kommer en sång med.
Tack så mycket. Och vilken härlig publik. Alla fyra. Fantastiskt. I dessa tider. Enligt kriterierna. Så. Vilken mysig kväll det är. Och bara så här kärlekens tecken. Hoppas ni dansar hemma. Jag kan inte dansa så ni får dansa åt mig. Du dansar jättefint. Ja, jo, det är så länge ni involverar två vänsterfötter så går allting bra. Vi ska ha en ny sång. Och det handlar inte om att du kan inte ta det ifrån mig, det som jag redan har. You can't take that away from me, va? Är det på? Ja, så ladies are tramp. Nu ska vi sjunga om någon som jag har betett mig som idag. Det är bakom min klinandes idag. Men jag har klätt mig som en working girl för att visa att jag faktiskt jobbar. Och nu ska vi sjunga om Ladies and Tramp, det vill säga någon som jag hoppas att jag inte är. Ja, men det var en grön skylt. Nej, det här är lagerhåll för fyra attacker. Okej, tack. Håll dig bara på det. Thank you.
Nu har vi lite debatter om var den gröna skylten och mitt huvud ska befinna sig. Och HP, som du har. HP, var ska jag stå? Jag vill inte... Innan den markerar. Ja, precis. Och den gröna skylten... Jag vet inte om du håller dig inom ramarna. Okej. Okay. Jag säger som man har lärt sig. Är ni nöjda så jag är nöjd. Gröna elefanter har jag hört talas om. Gröna skyltar vet jag inte. Rosa elefanter. Det är swish-skylten. Rosa elefanter, ja. Det är väldigt värre. Okej, okay. Nu ska jag gå ner på knä för dig. Och så ser du på skylten. Ser du där att det är en grön skylt? Ser du nu att när jag swish-skylt och när jag gör så menar de att jag... Men det gör inte mig någonting. Jag är inte så prestigefylld. Jag är här och skitkul. Men det är mer så. Hur ja, syns ja, det är precis. Ja. Vi ja. Ser henne och rik ni ut på. Men så att ni vet. Så att... Eller så tar vi henne och den steg så syns henne på mig också. Spelar inte med någon som sagt. Bara vi spelar. Nu kör vi vidare på nästa sång. Är det den som jag sa innan? Ja. I can't take that away from me. Vad skulle det? Så, då är det en jävla bra. Nu kör vi. Ja. Ah.
bra. Fint. Härligt instrumental version. Det är två låtar till, ja. Antingen så är det Bossa eller så är det Being in to see the light. Bossa. Vi chansar på en Bossa. Ska du ta och presentera nästa då? Ja, men vi avslutar med en liten bossa nova till. Jag försöker köra lite swing här. Det blir en bossa som handlar om 24 timmar på dygnet. What a difference a day make. And the difference is you. Oh. Det är viktigt att kapellmästaren får presentera sista låten. Tack så mycket. Och så vill jag tacka för att jag fick vara här. Tacka till er allihopa. Hoppas jag får komma tillbaka. Det är fantastiskt roligt. Vi får rätt på den gröna filmen nästa gång. Swisha. Så, titta. Så. Nu kör vi innan jag gör bort oss nu.
Stuff in case. Tack så mycket. Och så världens minsta publik. Världens minsta. Tack till världens minsta publik, ja. Nej men kom. Tack. Nej, vi får inte kramas ju. Tusen tack. Vad fina blommor. Tusen tack. Tack så jättemycket. Tack, det är jag som ska ta. Underbart. Tack för alla order. Sådär.